Mutta Moulisen sanka niitte se kökkäsen. Du kommer inte få jävla belysningen liksom. Nilsson! Tryck ner den här när du ser att det börjar bli för ljus. Då trycker du på den där. Låt fitbalansen vara som det var innan. Ja. Det tar ju bara någon minut så är det. Vi sätter den så där. Det tar 3-4 minuter. 3 minuter så är ju fitbalansen på den här lampan. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Ja, då hoppas vi att kommentatorsljudet är med er. Den här gången i alla fall. Så är det med det tekniska. Ibland så trycker man inte in en knapp, men man kommenterar för fulla muggar. Det var en sväng i första period. Över Kalix. Giftiga i kontringarna. AF hade ganska bra tryck, men ja, de får passa sig för över Kalix giftiga kontringar. Ja, vi har ett friläge då av Emil Jakobsson som man inte sätter. Det var Viktor Larsson väldigt tätt. Och sen kommer ett livsfarlig kontring här av Emil Sikström, och han sätter den i kryssribban. Det var bra brytning av AIF. Och Anton Mella kommer ju fri och ja, han gör inga misstag. Viktor Larsson tappar in den här pucken lite oturligt. Bra jobb av den här kedjan med Anton Mella och Daniel Tavo. Sen hade vi Joel Fredriksson som kommer fri och han gör inga misstag utan sätter den vid sidan av Viktor Larsson. Och vi har då 2-1 i Kiruna AIF mot Överkalix efter första perioden, och vi ska strax börja period 2. Då ska vi strax släppa pucken för period 2 här. Vi ska bara ha ut en överkvalig spelare från banan. Ja, där sätter vi igång. Period 2, Kiruna IF 2, överkvalig 1 efter första perioden. Det är intressant att se den här viktiga andra perioden som AIF haft lite problem med. Har vi avvaktande AIF-utvisning återigen i början av en period. Ja, det är Jocke Fredriksson som får sätta sig i utvisningspåset den här gången. Vi ska se om Uwe Kalis kan få ett ordnat powerplay här då. Har vi en farlig passning in i mitten. Upp till back. AIF får så nära ut pucken. Där kommer de. AIF kan gå på kontring. Giancarlo Caranci. Victor Mikko går på kropp. Caranci tar pucken. Spelar, försöker spela mitten. Och där har vi nästan friläge på Daniel Tavo.
Hög checking av Kiruna AF. Och på Kiri. Vi är över Kalix på uppspel här. Kommer in och har zon. Ja, nu blir det ordnat spel. Skott. Bra täckning där av, tror jag, Daniel Tavo som täcker pucken. Ungefär 10 sekunder kvar av utvisningen. Ja, jag spelar upp pucken. Ja, där är AI fulltalig. Överkarlings fick inte allt still. Men där, oj, där har vi läge av Emil Sikström. Farligt läge nu. Överkarlings biter sig fast i AIF-zon så här efter utvisningen. Lite buk och stök här i sargkanten. Och det var en farlig passning i egen zon av Överkalix. Men de går vinnande ur striden och så nära att de får fram till frispelningen där. Ja, väldigt böljande fram och tillbaka nu. Då har vi Olle Wenström kommer på kanten. Försöker lägga in den i mitten. Har vi Oskar Fredriksson. Och han gör det riktigt bra där. Åker runt, runt. Och där försöker trä in den mitt framför målet. Men där står det ingen redo AIF-spelare. Ja, han visar ju Oskar varför han är en av de absolut bästa i den här serien. Både han och Emil Sikström är ju riktiga snipers. Med uppspel in i zon. Emil Jakobsson ner i sarghörnet. Går på offensiv tackling. Får pucken. Har vi Oskar Fredriksson. Och skott av Joel Fredriksson i hjälmen på Viktor Larsson. Har vi Oskar Fredriksson igen. Rider och vänder. Bra passning till Giancarlo Canacci. Och giftigt läge framför mål av Joel Fredriksson där. Har vi Emil Jakobsson. Och där sitter 2-3-1 i Kiruna AIF. Lite bök och stök framför mål och de trycker in pucken. Jag hoppas att kommenteringen är med nu i alla fall. Vi missade en knapp här i förra perioden och jag hoppas att vi är med nu i alla fall. Fyra 46. Kiruna AIF 3, Överkalix 1. Tät match. Ja, vi är Joel Fredriksson som sätter den. Han kommer igen. På bra räddning av Viktor Larsson där.
Försöker Överkalix gå på kontring. Anton Mella dribblar och försöker skjuta den i närmaste krysset. Daniel Tavo bökar, lägger tillbaka den till Sebastian Pettersen. Pettersen fram mot mål och styrning och där tar Överkalix pucken. Han får passa sig där för fiskande Emil Sikström där. Ja, så nära att de får fram pucken. Så nära att Daniel Tavo får gå på skott. Ja, vi Anton Mella som vrider och vänder igen. Det var verkligen kommit igång den här kedjan. Kul att se. Då har vi Emil Rydhult. Daniel Tavo spelar mellan benen till Anton Mella. Och det är så nära att pucken går in där. Har vi en utvisning? Får se. Ja, det är Daniel Tavo som får sätta sig. Det är väl slag på målvakten kan jag tänka mig. Se om jag hinner rätta till tiden här då. Det är lite svårt att hinna med kommentering och matchklocka på samma gång. 6:20 in i andra perioden här. 3-1 till AIF. Powerplay för Överkalix. Ja, de har ställt upp ordentligt i anfallszon. Och till ett ordnat spel. AIF ut pucken. Vi får se. Överkalix kommer in i zon igen. Ner i sarghörnet. Böka därför. Bra läge för Överkalix. Oj, tätt utanför. Bra spel av Överkalix, se om de kommer till skotten. Olle Wenström får ut pucken för AIF och lite lugn och ro, ungefär 40 sekunder kvar av utvisningen. Emil Sikström så nära att han får pucken igen i mitten där. Det är något som AIF måste verkligen passa sig för. Emil Sikström fri, det blir inte lätt att ta. Då har vi Oskar Fredriksson. Kör en runda i Överkalix-zonen. Ja, där har vi AIF fulltalig. Han går på kropp direkt, Daniel Tavo, från utvisningsbåset. Överkalix biter sig fast. Daniel Tavo lägger ner Emil Jakobsson. Och riktigt farligt läge för Kevin Walker. Det hade varit något att få sätta den där.
Sebastian Pettersen skjuter ut den över Karlis, kommer in i zon. Ja, vi Joel Fredriksson, får se om han hinner. Åh, han kommer förbi överkalingsspelaren här. Får se om han kan. Ja, han försöker lägga vid första krysset. Riktig kämpe den här Joel Fredriksson. Underbart att se hans inställning på banan. Nu börjar det bli fullt spel här ute. Här är Viktor Lund. Viktor Mikko. Där har vi en klockren tripping. Den där kunde inte ens domaren blunda för den här gången. Vi har två situationer att titta på här. Det är den situationen där publiken blev väldigt upprörd. Och sen har vi trippingen här. Så ska vi se. Men först ska jag spela lite. Oj, farligt skott som tar ända upp i ansiktet där på överkalvspelaren. Och där har vi verkställe vid utvisning. Då tittar vi på den upprörda. Vi ska se om vi fick med den situationen i bild. Då har vi Sebastian Pettersen. Och så kommer nummer 15. Ja, en farlig tackling vid sargen. Det där såg inte riktigt snyggt ut tycker jag. Och sen har vi då trippingen. Jag kan tycka att domaren borde ha tagit för den första situationen. Det är alltid farligt med de här tacklingarna nära sargen på det där sättet. Och det är lätt att det blir riktigt allvarliga skador. Då har vi 10-14. Powerplay Kiruna AIF. 3-1. Än så länge för AIF. Än så länge gör de en betydligt bättre andra period än vad vi har sett tidigare. Det har varit lite dipp i andra perioden för AIF. De har inte riktigt orkat trampa igenom i mittperioden. Men nu ser det riktigt stabilt och bra ut. Här har vi Oskar Fredriksson. Joel Fredriksson går på skott just utanför. Överkalix får ut pucken, lite lugn och ro. Oskar Fredriksson kommer på spel. Lägger Osson här. Viktor Larsson släpper retur. Överkalix får ut pucken igen. Det är ganska trötta spelare i Överkalix här. Jag ser nummer 28, han tog sig knappt ut i båset och kan bli en välbehövlig vila här. Oskar Fredriksson bökar. Bra plock av Viktor Larsson. Ja, som det ser ut på pappret så kommer Överkalix med tre hela kedjor och en extra spelare. Så det är klart att det kan bli jobbigt att hålla uppe tempot i tre hela perioder. Lätt hänt att man går på mjölksyra. Och Viktor Esserud. Anton Mellar tappar pucken. Viktor Esserud. Anton Mellar trampar rakt fram. Viktor Esserud. Olle Wennström.
Anton Mella. Victor Lund. Simon Esserud. Och skott från Olle Wenström där. Victor Simon Esserud. Anton Mella lägger ner igen. Victor Lund. Anton Mella. Ja, vad Victor Esserud. Och går på skott för styrning. Och så nära att Simon får sätta den där. Äntligen är en spelare framför mål från AIF. Överkalix är fulltaliga. Och skott över sarg. Ja, vad bra powerplay av AIF där. Det var så nära att Simon Esserud fick styra in det där skottet. Mer sånt. Mer folk på mål. Sätta tryck på Victor Larsson. Victor Larsson är en sån målvakt som kan spika igen ordentligt. Det har vi sett i de tidigare matcherna. Otroligt duktig målvakt. Stabil och tät och säker. Nu farligt. Emil Sikström får så när pucken. Han ligger och fiskar där. Han är livsfarlig, Emil Sikström. Man får inte släppa han där. Väldigt snabb spelare och svår att stoppa om man får komma fri. Överkalix biter sig fast i AIF-zonen lite grann. Nu tar AIF pucken. Långt uppspel. Jocke Fredriksson. Emil Jakobsson. Här fäller vi varann. Oskar Fredriksson. Och går på närmaste stolpen. Giancarlo Caranci. Går på skott. Och Emil Jakobsson. Trycker AIF på ordentligt här i anfallszonen. Oskar Fredriksson spelar in det till Giancarlo som inte fick träff på pucken. Giancarlo Caranci. Upp till Joel Fredriksson. Och här är det stopp. Långt uppspel. Och här har vi Victor Lund som kommer nästan fri. Här var en tät Victor Larsson. Stopp på... Han suger nog sätta den! Och den sätter den! Ja. Kiruna AIF 4, Överkalix 1, 14-03. Giancarlo Caranci. Ja, det är ett mål utan assist. Och jag trampar full gas igen. Och Anton Mella går på skott. Ja, extra kul för dem hemma i Kanada att få se Giancarlo sätta 4-1 för AIF. Daniel Tavo. Att hämta för Sebastian Pettersson. Daniel Tavo tar sig igenom. Det var en schysst tackling. Emil Ridhult lägger den mitten. Och nu trycker AIF på ordentligt. Och det är tungt för Överkalix just nu. Oj, så nära att han sätter den i bortre krysset där. Ja, nu vill vi se Överkalix stå upp lite mer. Nu är det mycket Kiruna AIF här.
inte riktigt van att se Överkalix på det här sättet. Passning upp där. Emil Jakobsson till Jocke Fredriksson. Emil Jakobsson tar pucken. Lägger den tillbaka till back. Viktor Esserud. Och tungt skott från Oskar Fredriksson. David Lund eller Marcus Lund. Någon av dem. Karanchi lägger en lätt mot mål. Han har visat riktigt offensiva kvaliteter, Karanchi. Han har varit sugen i många av de här matcherna han har spelat nu. Och nu fick han göra ett sånt där inbrytning. Ja, vi Viktor Lund kommer på kanten. Går på hårt skott. Karanchi, han fick inte riktigt tag i pucken där. Viktor Lund trampar på kanten igen. River och sliter där. Ja, Överkalix kommer ut med pucken. AIF tar tillbaks den. Ingen icing. Och vi spelar direkt upp den mot Överkalix zon, Joel Fredriksson. Till Anton Mella. Åh, det är ju frispelning av Kevin Walker. Har vi en Överkalix utvisning. Jag får inte falla i Överkalix defensivspel i den här matchen. Och nej, kanske inte Viktor Larsson har varit så tät som man brukar. Så då ramlar det lätt in några puckar. Det är tungt att gå på bara tre kedjor. AIF har fyra väldigt bra kedjor just nu. Och de kan trumma på. Oskar Fredriksson. Och Joel Fredriksson. Skott. Stopp. Och nu får vi passa oss för kontring. För det är om han har orken. Han orkar inte riktigt ända fram där. AIF tar pucken. Och nu får Överkalix passa sig. Nu kommer AIF med fart. Oskar Fredriksson går på skott. Har vi Joel Fredriksson. Bra skott. Bra räddning av Viktor Larsson där. Ja, bra nedtagning av Överkalix i mittzon. Kommer AIF. Långt uppspel. Ja, kommer inte riktigt in. Då är Viktor Mikko. Oskar Fredriksson. Tror Oskar börjar bli lite sugen att sätta en puck här. Joel Fredriksson. Får inte riktigt iväg skottet. Har vi läge på i stolpen. Och där sitter 5-1. Emil Jakobsson. Ja, nu är det tungt. För Viktor Larsson. Han har inte alls fått till det i den här matchen. Thank you.
Tyvärr så i våra sändningar så har de inte hittat den mest objektiva kommentatorn, utan de har väl hittat den mest gulsvarta kommentatorn som ni egentligen kan få tag i. Men jag försöker att berömma motståndarlaget när de gör något riktigt bra. Så... har vi Emil Jakobsson och assist Oskar Fredriksson. Har vi Olle Wernström kommer direkt. Ja, jag får gå direkt på knock. Skott. Olle Wernström. Överkarlix passar sig i mitten där och det är farligt. En lobb in mot mål. Skott. Ja, ungefär 30 sekunder kvar av perioden. Kiruna AIF 5, Överkalix 1. AIF har gjort sin bästa mittperiod den här säsongen. Se att Jocke Fredriksson fick också en assist på förra målet. Lentava försökte ta sig igenom på mitten. Ja, nu kommer över Kalix. Nu vill vi se ett uppspel. AF checkar högt. Över Kalix tar sig in i AF-zon. Och blockering av Andreas Jonasson. Period nummer två. Ja, som sagt. Jag har eftersökt en bra andra period från Kiruna AIF nästan hela den här säsongen, och nu kommer den och då rinner det ifrån. 5-1 Kiruna AIF över Kalix. Vi värmer oss. Minus 7 grader i Matojärvi. Vi tar en liten paus och tillbaka om 10-15 minuter.
Vi välkomnar er tillbaka till tredje perioden. Spelarna på väg in på isen. Ja, det var en tung period för Överkalix där. Får se om de kan repa mod och göra en bra avslutning på den här matchen. And we really want Remo Karanchi to send us a picture when he's watching the game over in Canada. It should be really fun to have a picture from when they're watching the game over there. Giancarlo has made a very good game today and scored a goal, so it's amazing. We have around minus 7 degrees Celsius in the arena. So it's pretty warm today. It can be minus 25 if we are unlucky. Jag vill också passa på att göra reklam för Hockeypuckat på webben på Facebook. Väldigt bra forum för de som gillar ishockey. Och framförallt då SHL och Hockeyallsvenskan, men även då Kiruna AIFs matcher. Så kolla in Hockeypuckat, kanonforum för de som gillar hockey på Facebook. Då är det dags för tredje perioden. Kiruna AIF mot Överkalix. 5-1. Och där är vi igång. AIF går på skott direkt. Viktor Esrud lägger ner. Har vi Jocke Fredriksson. Lägger fram pucken. Ja, frukt med passning tvärs över rinken där. Emil Jakobsson vrider och vänder. Kommer förbi över Kalix spelande. Tung tackling. Avvaktande spel här för att se om Överkalix kan få till något bra uppspel här. Ja, spela in i mitten och efter pucken. Då har vi Daniel Tavo, tror jag. Nej. Det var Viktor Lund. Ja, 1.24 in i tredje perioden. Kiruna AIF 5, Överkalix 1. Kevin Walker spelar upp. Ja, försök till offensiv tackling. Där tappar jag pucken och kommer läge för... Oj, där sitter den i ribban. Ja, nu har de haft två stycken i ribban över Kalix här. Se om vi har någon repris på det. Försökte offensiv tackling, sen tappade AIF pucken och över Kalix går på skott. Och där sitter den i ribban.
ytterst nära 5-2. Daniel Tavo försöker dribbla i egen zon. Tappar pucken. Ja, där får AIF pucken gratis. Emil Ridhult, Daniel Tavo. Och Anton Mella så nära att han får peta in pucken. Sebastian Pettersen hämtar puck. Anton Mella gör bort sin överkvalitetslirare. Tar sig in på kanten ganska enkelt. Går runt målet. Och överkvalix får ut pucken. Ja. Då har vi Olle Wenström. Det riktigt fått den här utväxlingen som man vill. Ja, IFN, men jag tror att det kommer lossna. Han är en stabil och stor och bra forward med bra tempo. Så någon gång, någon match lossnar det. Vi hoppas att det blir de viktiga matcherna. Det här är ju för sig en väldigt viktig match, men nu står det ju 5-1. Så. Tämligen avgjord. Men vi hoppas Överkalix repa sig och gör en riktigt bra avslutning här. Olle Wenström. Viktor Esserud. Ja, det blir nog en icing. Så vi hinner med chansen här då lite mer ordentligt på Överkalix-läget. Domaren är fruktansvärt snabb på att släppa pucken här. Vi får kanske börja köra snabbare repriser helt enkelt. Oj, farligt läge för Överkalix där. Så nära att de petar in 5-2. Ja, 5-2 och 5-3. Sen är det match igen. Mm. 4-0-9 in i tredje perioden. Kirna AIF 5, Överkalix 1. Lite böljande spel nu i tredje perioden, men det är förståeligt. Kanadensarna nickar åt varandra. Nu är de nog sugen att trycka dit en puck. Kevin Walker har inte fått sätta dit den än. Han hade väldigt bra läge i andra perioden här. Men han är nog väldigt sugen att få bidra i statistiken. Oskar Fredriksson lägger ut. Emil Jakobsson stök och bök där. Han kämpar till sig pucken. Då har vi Kevin Walker. Bra uppspel till Oskar Fredriksson. Kommer de på kant. Jocke Fredriksson. Emil Jakobsson lägger ner. Han är i hörnet. Han är lite avvaktande. Försöker lägga in den i mitten. Oskar Fredriksson. Han dribblar. Och så avblåser han. Blockering. Har vi en speedande Emil Sikström kommer på kanten. Tappa AIF-arna pucken. Nu kan det bli läge. Joel Fredriksson försöker trycka på. Här är Viktor Mikko. Han kommer inte riktigt rätta. AIF går på backskott. Han fick inte riktigt iväg pucken. Annars har han ett tungt backskott, Sebastian Pettersen. Icing.
Ska justera klockan 4 sekunder här så vi är i fas med matchklockan uppe på tavlan. 5.58 in i tredje perioden. Kiruna IF 5, Överkalix 1. Nils Wikström fiskar. Och Anton Mella. Ja, det är stopp. Det kommer läge för Överkalix. Bra spelat och en mycket bra räddning där av Andreas Jonasson. Han har varit otroligt stabil i den här matchen, Andreas Jonasson. Kanske inte haft det mesta att göra, men det han har gjort, det har varit kanonbra. Kommer Kevin Walker. Offensiv rädd på kanten. Bra spel, spelat till Simon Esserud. Lite mer sånt från Kevin Walker vill vi se. Lite offensiva tendenser och våga ta för sig. Nu kommer över Kalix här. Nu vill vi se bra försvar också. Ja, Olle Wenström kommer karaktäristiskt på kanten. Carlo Caranci spelar upp den mot Simon Esserud. Och där försökte han gå på kropp Kevin Walker, men han missar. Trumma på. Ja, det är hårda slag mot målvakten där. Ska kolla på en fin räddning här av Andreas Jonasson här. Här hade ju Överkalix väldigt bra läge att sätta dit den, men nej. Grym benparad. Vi är redan 8-12 in i tredje perioden. Vi går med rasande fart den här perioden. Hittills en ganska schysst match. Det har inte varit någon riktigt fula smällar tycker jag. Vi hoppas vi håller den på en bra nivå. Klocka av Andreas Jonasson. Det kan bli lite stakande i kommenteringen ibland, men jag försöker skjuta matchklockan samtidigt och helst få med någon snygg repris också. Vi har sökt med ljus och lykta efter kommentatorer i AIF, men det verkar vara väldigt sjukt där. Men det kanske kommer. Då är det över Kalix. Ja, och efter pucken. Spelar upp Viktor Mikko. Bökar i kanten. Joel Fredriksson. Ja, han gör nog aldrig en riktigt dålig match. Joel tycker jag. Grym kämpa kille.
Oj, det var högt skott. Bra läge. Kevin Walker spelar upp fint i mitten med Daniel Tavo, Anton Mella. Avrökte lobb in på målvakten, släpper retur. Och blockerar. Vainio. Ja, Simon är så rydd. Kämpa tillbaks pucken. Har vi Mette Vainio. Ja, AIF drar inte ner på tempot och de försöker köra igenom hela den här matchen och det är kul att se trots att man leder med 5-1. Offside. Vi är i timeout för Överkalix så vi passar väl på att köra lite reprisen. Kan välja några stycken här så får vi se då om vi hinner med. Har vi Jocke Fredriksson går på skott. Och så trycker vi in pucken där till 5-1 då. Emil Jakobsson. Ja, det var en snabb timeout så vi får hejda oss lite. Svårt att hinna med repriserna som sagt. Kanske få skärpa till oss lite här i livesändningen och göra kortare repriser och lite snabbare. Då får man vara lite rappare på knapparna. Överkalix försöker spela upp. Bra spel genom mittzon. Nu trampar de på in i zon. Så har vi försök tillbaka där men Emil Jakobsson stod i vägen. Och Jocke Fredriksson kom och så nära att han petar fram den till Oskar där. Kommer Överkalix igen. Viktor Mikko trampar in, spelar tvärs över banan, bra skott.
Kevin Walker. Ja. Ska vi se. Det är så bra uppspel här. Ja, nu trycker de på ordentligt här över Kalix. Så nära att de trycker in 5-2 här. Och bra skott. Och där sitter 5-2. Timeouten har gjort resultat för Överkalix. De trycker på ordentligt. De skulle nog ha tagit timeout tidigare i matchen, så hade den här matchbilden sett helt annorlunda ut. Bra jobb av Överkalix. Mycket bra jobb. Och en bra passning över till back som går på skott. Och så släpper AIF-målvakten retur och där är det 5-2. 13-0-0. 5-2. Målskytt nummer 10 tyckte jag de sa. Patrik Blomstedt. Jag hörde tyvärr inte assisten. Och nu går de till anfall direkt här över Kalix. De har gjutit nytt mod och trycker på AIF lite mer. Kommer Daniel Tavo. Trampar igenom. Ska vi se. Helt annan fart efter timeouten på Överkalix. Missar de ett uppspel. Ja, så han kämpat sig till pucken där. Provar vi på nytt. Nytt uppspel. Ja, men missar vi. Nu kommer pucken till Emil Sikström. Ja, bättre fart här på Överkalix nu. Så backskott. En täckning på AIF-spelaren. Simon Alps-Selberg tror jag det är som är inne nu. Skott. AIF ställer upp väldigt högt upp här. Kommer över Kalix med fart. Ja, där är det stopp på Emil Jakobsson. Då kommer Oskar Fredriksson här. Nu får över Kalix passa sig. Oskar Fredriksson bakom mål. Spelar till Jocke Fredriksson. Går på skott. Fredriksson bakom mål. Emil Jakobsson och där sitter 6-2. Ja, där är nog matchen helt punkterad. 5-3, då hade det börjat bli riktigt intressant. Men 6-2. Överkalix får ladda om. Jocke Fredriksson som river och sliter bakom mål där och Emil Jakobsson till Oskar Fredriksson. Så Oskar Fredriksson 6-2 assist Emil Jakobsson och Joakim Fredriksson. Då kör vi igång igen. Kommer över Kalix på anfall. Fyra minuter kvar av matchen ungefär.
Bastian Pettersson. Viktor Mikko trampar på. Av Joel Fredriksson spelar upp Viktor Lund. Viktor Mikko försöker lägga in den framför mål igen. Viktor Lund. Ja, kommer förbi över Kalix-spelaren. Och nu får vi se då Emil Sikström. Han kommer inte alls fram där. Viktor Lund. Så om han lyckas hitta då. Och han går på skott istället. Ja, en bra passning. Chans i mitten där annars, men han... Ja, Viktor Lund hade lust att sätta den då. Ska vi se, då kommer pucken till Viktor Esseryd här. Skott. Viktor Larsson håller pucken. Och en halv minut kvar av matchen. Får vi se då, Emil Ridhult lägger den i mitten och så nära att Anton Mella får trycka dit den. Viktor Esseryd. Ridhult försöker lägga fram den till Anton Mella som får fram den och så nära att han trycker in 7-2. Ja, nu kommer Emil Sikström på kanten då. Nu kommer han igenom. Oj, där visar han varför han är den giftiga snipern i Överkalix. Så nära att han trycker in 6-3. Grym prestation av Emil Sikström där. Ja, jag får... I den här matchen lyckas plocka bort han ordentligt. Då har vi Olle Wenström då. Då har vi... Nej, det ser ut att vara en skada på Emil Sikström här. Det är ju inte kul att... tappa sin viktiga spelare här. Aj, aj, aj. Ja, han tar sig in i båset men han grinar riktigt illa. Ja, då har vi en misskontakt. Det verkar vara någon typ av planenlig misskontakt i efter den här säsongen tyvärr. Oskar Fredriksson får åka och byta om. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga om den här misskontakten. Det verkar som att AF får inte riktigt säga vad de vill. Det var så förra matchen också. Jag tycker att lite onödiga misskontakt. Man måste kunna ta lite kritik från spelarna också, tycker jag. Samtidigt vill de ju hålla en nivå. Att det inte blir onödiga urspåningar i matchen alltså.
nu släpper vi pucken och spelar av den sista minuten här. Så FAF börjar den tunga borta turnén som de har. De har ju haft nu flera matcher på rad hemma. Jocke Fredriksson får sitta av utvisningen. Ska vi se då, Överkalix, har de fått till något powerplay? En minut har de på sig att straffa AIF. Sebastian Pettersson håller pucken i egen. Och ja, de håller kvar pucken över Kalix där. Oj, farlig styrning. Ja, där är han tätt. Mycket bra av AIF-målvakten. Det har grymt tätt i det här powerplayet. Det var bra styrning och sen släpper de retur och sen kommer det läge igen. Ja, det är bra. Bra jobb av målvakten. Ja, det nya lägen. Över Kalix. Spelar ner den bakom mål. Nummer 20 tar pucken. Ja, vad farlig. Hade kunnat bli en 5-3 där. Sista sekunden. Kiruna AIF gör en av sina absolut bästa matcher den här säsongen. Och gjorde livet väldigt surt för Överkalix. De var väldigt hungriga efter Bodenförlusten senast. Och 6-2. Det som var nyckeln tycker jag den här matchen, det var en väldigt bra andra period av AIF. Ja, vi skottstatistiken då. Kiruna AIF 52 och Överkalix 18 då för hela matchen. Så ja, det var en överlägsen match det här för AIF. Överkalix får slicka såren och komma igen. Vi säger hej då härifrån Matt och Järvi Islada och vi hoppas att vi ska kunna åka på någon bortamatch och sända även det. Så vi tackar för oss.